Andreas, vi har lige spillet en lang træningskamp her i IKAST. Hvad siger du til kampen? Det er 4-0 i en periode der vi synes at vi då skårar en del fina mål. Men jag syns att det finns en god del som är gott jämfört med Nordsjöland-kampen. Jag syns att vi är god på bollen, men jag syns att det är hårt för oss defensivt i några stunder. Vad är det du kan se vi kan få med ut av de här träningskamper fram mot att säsongen starter här om en liten månads tid? Du menar den här kampen vi kan få ut? Det är sånt, du tränar på allt. Nu fick vi 45 minuter och det syns jag perfekt i den här perioden. Vi har inte vad vi ser några skador från idag. Så det är väl det basen. Sen önskar du alltid att ha lite av det du önskar offensivt och defensivt. Och idag är det en stor mix. Så det finns en del goda ting och så finns det en del ting som inte är så god. Här till sist i kampen kom det alligevel fart på och det blev skåret 2 hurtiga mål. Vad gör det för den følelse vi alligevel tar hjem med här idag? Nej, det är alltid gott att skåra. Det syns. Jag syns också att de som kommer på som spelar 5 och 4 att till sist har ett gott fokus. Det är inte så nämnt att bara komma på i mitt i kampen så som när vi spelar 120 minuter, men det är gott. Sen var det en del perioder i första 5 och 4 som också syns är god kvalitet ända fram till boxen. Jag syns att det runt boxen så manglar vi lite mer än lite spets. Du har jo på de sidste 2 kampe, 3 kampe, har du fået mulighed for at få se et par nye spillere an. Blandt andet i dag har vi en helt ny spiller med. Hvordan har det været? Ja, Allen kom her, og papirerne blev klar måske en 30 minutter før kamp. Så at, han kom på bussen og reste hit. Så det er klart, at jeg har sett en god del af honom på video. Fått en rapport från Björn och Adrian i video, så att jag har sett det, men det är gott att han får starta, det är gott att han får 5 och 4 här, för då har vi i alla fall en bild av honom tills vi tar på träningsläger. Tack för det. Tack.